Nice shield. What the hell? Han lägger dubbel. PV är god. Always clear the room. Så vi går här och så går vi höger och så gick de andra hållet. Vi kan ha fram. Det här är där vi var. Jaha, du tänker så. Ja, och där har vi portalar, men... Nej, när det var 50-50 så gick de åt andra hållet. Mm. Jag tror inte jag hinner heller kanske. Eller vi får se. Aj. Power shrine. Give me that. Där gick de. Där gick de. Inte där. Där gick de. Nu är vi nära. Ja, nu släpps det här va? Ja, oh, här är de. Buff upp. Den är låg, jag tror jag. Annat team här. Let me in. Nice. Dada. Vänta. Oh, yeah. Skeleton crossbow med dada som försökte fly. Nice, alltså Victor, jag älskar dig. Jag älskar dig. Vänta, vi är bara dem antar jag. Ja, vi är dem. Jag hey guys, hey, vi är ju dem, vad fan. Hade han gear på oss eller något sånt? Ja, lite. Clip that. Good fight alltså. Spinky friend äntligen hoppa av, eller poppa av. Åh, oh, här har jag till rogue set. Nice. Man ska inte fighta alltså. Jag går inte ner. Jag är en bra båge, jag har en bra recurve bow. Oh my god, äntligen. Bra. Jag har en lila på bra mig. Bra spear här. Ja, den är blå. Den är inte sämre bra. Finns det någon sköld som är bättre eller? Han har en lantern shield. Oh, vilken jävla barb set den här grabben hade. Oh, kan jag få en av de ringarna, Jonte? Att han. Tack. Jag lägger in båda. Åh, vad du är gullig. Vad du är gullig alltså. Vet du det eller? Med healing. Här är en rogue. Ja, han är plundrad alltså. Vicklug bara älskar och lutar sig. Men det är till rogue. Very nice. Nah, turn. Vad var det som dog här? Det var en archer som dog här. Det var någon som... Ska vi bara öppna